missing number. Vad kommer efter 12 gånger? 13. You found the missing number. Fantastic. You're doing some great apple picking. Kommer du köra något annat spel på det här? Jag trycker på kartan. Men vad satte du inte på? Du skriver. Nej. Kan man trycka där? Men man måste ju trycka på green button, går den? Grön. Oops, that's not right. Let's count up to the missing number. 15, 16, 17. What comes after 17? Vad kommer efter 17? 19. 18. 18. Jag målar. Måla. Kaka. Säg högst upp på dem. Högst upp. Nu tryck inte på något annat, Gordon. Då börjar du köpa grejer. Wow! Ah!
Ding.